Jag skulle vilja be dig om en sak. Jag är lite fräck idag. Mm. Skulle du vilja visa upp ditt anteckningsblock här och berätta lite grann om vad som finns i det? Alltså, vad du antecknar och vad du ritar och sådär. Ja, det är väl inga hemligheter egentligen. Så här. Okej. Ja, vad betyder det här? Kan du berätta lite grann? Våra backar, våra mittfältare, våra forwards. Blått mot grönt. Det... Och så poängspel och så där, att ni räknar målen. Ja, det är några mer hemligheter än så. I det här är det inte. Sen har vi ett annat block som inte är med. Men resten har man då i huvudet, eller? Ja, det är ganska. När man kommer på träningen så har man väl hyfsat koll på vad som händer. Sen beror det på, som sagt, som idag, det börjar bräka ner i stunder. Man försöker skynda på övningarna lite grann så att... ändra lite grann. Fler spelare fick delta i en spelövning som jag hade. En som var tänkt för att det skulle stå och frysa. Så att man får ändra lite grann för att... Ja, så att inte spelarna ska stå mycket kalla också. Ja, så att de inte är förkylda till helgen. Det är inte så att man kommer på några briljanta idéer i stunden liksom under någon träning och behöver anteckna? Det har aldrig hänt. Nej, det hände inte mig i alla fall. Jag lägger gärna att man är så... fullt fokuserat på att få träning och flyta så att man alltid rullar på från en övning till en andra. Så att jag är inte där än att jag liksom... däremot kan man ju se detaljer att man tar det i spelet. Att så här kanske ni ska göra istället. Eller här ska ni jobba med, som vi hade pressspel här. Och då tycker jag att just det här jobbet med fotställning är viktigt. Men det tar jag ju då där och då med spelarna. Men att man antecknar mål under poängspel och matchspel på träning och så. Hur viktigt är det? Liksom, är det nästan till ett krav från spelarna? Att man... Det är det viktigaste du kan. Missar du det, då är du körd som ledare. Det är en förtroendefråga att poängställningen är rätt. Det handlar om att det ska vara lite matchlikt på träningen, att det ska vara seriöst. Det ska vara oerhört matchlikt på träningen. Har du testat något annat? Jag brukar ibland testa med att avsiktligt felaktiga domslut för att ibland få igång träningen. Och det brukar funka ganska ofta. Men då har du en massa ovänner då sen? Det har jag under träningen, många ovänner. Toppmatch i helgen, söndag. Hemma mot Karlstad BK. Det är tvåan mot trean. Ni kan koppla bort dem i princip från topp två i alla fall. Det kan vi göra och vi kan förhoppningsvis närma oss Akropolis också som möter Linköping här. Men som du säger, det enda vi kan påverka är den matchen vi har på söndag mot Karlstad. Vi vill ju hemskt gärna vinna, vi är lite revanschsugna, väldigt revanschsugna efter förlusten nere i Karlstad här i våras också. Så att jag hoppas att vi går in och ser det som en... Först och främst en väldigt rolig match. Så att, sen absolut, det kommer säkert kunna vara lite nervositet i det hela. Men jag hoppas det är en sån bra nervositet i sådana fall så att man höjer upp sig igen. Men 0-0 senast borta mot Linköping. Vad behöver ni göra bättre offensivt för att vinna den här matchen på söndag? Mål. Så enkelt är det. Hur ska ni göra det då? Ja, att... det är väldigt lätt att säga att när man får lägen så ska man göra mål. Vi skapar tillräckligt lägen för att göra mål tycker jag. Vi har 3-4 bra, högkvalitativa lägen för att göra mål. Men ibland är det så. Vissa dagar så sitter de chanserna som man skapar. Och nu mot Linköping så var det tyvärr en sån match. Att vi skapar, tycker jag, tillräckligt med målchanser för att vinna matchen. Sen spelet kan man önska sig mer av, absolut. Men jag vill också säga att... Om du är mer konkret där då? Var... Ja, men Linköping är alltså otroligt individuellt skickliga spelare. De var ett av lag, jag tippade tre lag som i topp tre. Det var Karlstad United, Akropolis och Linköping. Linköping har väl haft lite stökigt i föreningen. Men jag tycker det är otroligt duktigt fotbollslag. Så att jag har tagit 4 poäng av 6 mot dem. Då tycker jag är jättebra.